abi Berko. Come on, Berko. Värm upp där sen. Vi har sen ingen publik mellan bänkarna, tack. Kom igen nu. Här är det vår match. Vi får i bolen där, grabbar. Kom igen, tänk att du knakar igen. Kom igen, Vesko. Man ser sen det om man gör bort. Kom igen, kom igen.
Tack så många batteri där inne på den sidan. Bra. Ola! Ola! Sorry. Bra, Dino.